Sjölin på banan, Team Antihero är ett av Sveriges absolut ballaste team. Tyvärr, du vinner ingen Rockstar Kids idag heller.
Fjärran sitter en BMW M50-motor. Det var ju inte helt utfallet, men det var jättestor. HX55 kanske, eller så här ska vi pappas plånbok och köpa en race-turbo. De initierar drift och sen är det vill att ligga så nära som möjligt. Och släpper man en halv meter på halva sång så ser man vilken tid jag har varit. Vad säger ni Östersund? Riksmästare Halvarsson. Och vad skönt den går. BMW, Halvarsson får det ett vinner där som blir bättre. Men det är inget fel på klippet i de där bilarna. Pålsson har gjort en bedrift. Han är så jädra liten och små. Han är jättesvår att få till på. Jag tror att han är död efter den här gången. Den går rätt bra den där motorn, fast den är en sugmotor vi har. På med en större turbo och så är den redo för att tävla. Vi har inget bonddrag, men ganska enkelt trädsel, enkelt trädselsdrag. Det är lite annorlunda för att de har kört Twin, så de kör lite lugnare med första varvet. Ja, vad man ska kalla det för. Men lugnt, de menar inte att... De hade väl en bil i fjol? Information här från sidan så ska vi få att vi är lugn och ro och lyssna på V8 för att sköna sången med nöjden. Och det är Frökens fira mot Tyn och alla är de glada på läktaren. Jajamän, Ner och Kimfors från Eskilstuna, Gröndal, hemmabana. Det är inte alls kört speciellt mycket. Applåder och visslingar. Han behöver rätt stöd. Och han är gladare än någon annan förare ändå. Och Gröndal tvålar han till vänster bakfärg. Det blir en del så här. Det är en liten hedersgrej. Thank you.
Persson från Söderhamn, Jim Olofsson från Bjurholm, strax utanför Umeå. Det är strax utanför, fast den är flera mil, men det är strax den när man har kommit på Umeå. Och det är Persson och Jim Olofsson, vi ska lyssna vad som blir på Persson. Skärpa till sig lite grann och börja köra lite närmare. Stolthet, Jim Nordqvist, Ted Jardal och Strömsunds stolthet, Dennis Rikberg. Området så är det garanterat från Oktan. Det är där ni handlar era fyrhjulingar och skotrar och annat roligt. Här är Andreas Jansson. Riley Barr från Stockholm. Superjagis av Jens Stark. Jens Stark som är en riktig racing-talang. Kör Porsche Carrera Cup. Han har kört massvis i godkart och annan bil racing. Nu är det den nya sporten. Thank you.
Sen har vi Kim Fors! Han tar en körstopp på meningen.